Pop. Ja. God morgen. Ja, jeg heter Osmund Gudjonsson, og jeg arbeider i norrøna Atlantssamstaren, det nordiske Atlantssamarbeidet, og så jeg skal ta så skandinavisk. Og jeg skal så røyne at føre åkken jokken henne dagen i det. Det organisasjonen under det den nordiske organisasjon Norden i fokus, som har tatt initiativ til det her seminar, som heter Nye løsninger på et renere hav. Norden i fokus en organisasjon under Nordisk ministerråd, og det nordiske Atlantssamarbeidet på samme måte en organisasjon under Nordisk ministerråd, og Versten, som Nordens hus, også en organisasjon under Nordisk ministerråd. Så vi tre organisasjoner som felles om initiativet til. Motivationen for at avholde et seminar omkring havet og miljø, det selvfølgelig at havet betyder mye for oss her i Norden, og det står faktisk rimelig høyt på den nordiske agenda. Man har haft forskjellige seminarer og debatter i Nordisk råds regi, hvor parlamentarikerne møtes, og så har man haft andre initiativer også. Vi kommer senere å høre om at Nordisk ministerråd, som regeringssamarbeidet, de har tatt initiativer til flere prosjekter som går ut på, som har hav som en overskrift, kan man så si. Men det ligger som i vår felles interesse at verne om havet, at beskytte vårt hav. Fordi havet er jo, hva skal man si, grunnen til at vi oppholder oss her i Nordatlanten i hvert fall. Vi har jo mange marine ressurser som vi kan gjøre nytte av, og så har vi også en rimelig stor og tradisjonsrik sjøfartsindustri, hvis man kan kalle det sådan. Og det har selvfølgelig lagt bakgrunnen for at man gerne ser på havet. Og i Sustainable Development Goals, nummer 14, der legger man så vekt på at utover at man benytter seg av ressurserne og mulighetene i havet, så skal man også sørge for å beskytte det. Og det en av grunnene til at det i 2018 blev beskyttelse av livet i havet tema for Nordisk råds miljøpris. Og vi kommer til at høre litt mer om det også. Så det var faktisk motivasjonen som Norden Fokus har hatt for at avholde det seminar. Og vi har et stramt program på det sett at vi skal slutte kl. 11. Og hvis man trenger til en snakk sammen eller snakk med noen av foredragsholderne, så gjør man det etterpå. Fordi jeg tror ikke vi får tid til at man stiller så mange spørsmål henne veien, fordi det så mange som skal ta ordet. Og den første som skal ta ordet, det lagmannen Aksel V. Johannesen, og jeg synes at jeg ber ham komme opp på scenen. Ja, vær så god, Aksel. God morgen. God morgen alle sammen. Og riktig hjertelig velkommen til Færøerne. Jeg kan si at det ganske enkelt og direkte. Vi totalt avhengige av havet. På Færøerne bor alle tett på havet. Vi ser, hører og smeer og dufter havet hver eneste dag. For oss betyder havet penger, transport, forening og adskillelse.
Men havet betyder dessverre også forurening, plast, rovdrift og troete økosystemer. For oss midt i Nordatlanten livet i havet uløseligt forbundet med miljøet i havet, og hvordan vi som mennesker håndterer dette. Vi kan ikke snakke om det ene uten å snakke om det annet. Det dette som ligger i begrepet bæredyktig utvikling. Vår økonomi og velferd totalt avhengig av havets ressurser. Og sunne havområder en forutsetning for havets velstand og dermed våres velstand. Det en livsnødvendighet at vi kan finne ut av at utnytte våre ressurser i havet samtidig med at vi beskytter disse ressurser og dess miljø. Men denne nødvendighet ikke en selvfølgelighet. Utviklingen har vist at det riktig svært for mennesket både at utnytte og bevare. Havet har forbundet til nordiske landet med en annen i tidenes løp. Havet hovedveien for mennesker og ideer, et transportnett for varer og tjenester og en kilde til velferd og verdier. Havets betydning uomtvistelig for hele Nordens livseksistens. Det nordiske landet har i lang tid fokusert på bæredyktig utnyttelse og beskyttelse av havets levende ressurser. Dette har vi gjort hver især, men ikke minst internasjonalt, hvor Norden opptreder som en sterk og respekterer et forkjemper for et rett miljø og en global bæredyktig utvikling. Konsekvenserne av forurening og dårlig forvaltning av havet kjenner ingen landegrenser. Vi har tatt kampen opp, for vi aksepterer ikke at det skal være så svært å leve i harmoni med naturen. Færøyene setter stor pris på denne sterke nordiske profil og tar selvfølgelig sin del av ansvaret for å fremme den. Og denne får vi god mulighet for i den kommende tid. Som en aktiv partner i det danske formannskap i Nordisk råd neste år kommer Færøyene til å ha størst fokus på havet. Vi har også påtatt oss ansvaret for å arrangere Large Ocean Nations Forum i 2020. Den globale bekæmpelse av forurening i havet og luften måske en av våre største internasjonale utfordringer i fremtiden. Derfor gleder det meg at det så stort fokus på verdensmål nummer 14 om livet i havet. Det giver oss alle et felles perspektiv, mål og ansvar. På Færøyene forholder vi oss grundigt til verdensmålene. Vi har arbeidet målbevisst for at fiskeoppdrett, fiskeindustrien og turismeindustrien fungerer på et bæredyktigt fundament. Siste år implementerte vi en ny fiskeriindustri-lovgivning, hvor vi har verdensmålene i tanke i hele tiden. Og den nye lovgivning passer inn til de 10 delmål under verdensmål nummer 14. Men vi har ennå ikke nået disse delmålsetninger. I den nye fiskerilovgivning vil vi bevare havområder og kyster. Uholdbare støtteordninger nesten borte, og den nye lov foreskriver at alt fiskeri skal forvaltes bæredyktigt. Det har vi inntil nå ikke haft på Færøyene, men det krav i den nye lov. Og det vurderer jeg som fullkommen avgjørende hvis vi skal nå målene i verdensmål nummer 14 og delta i internasjonalt samarbeid om å nå verdensmålene. Jeg mener at ved å ta verdensmålene til oss styrker vi Færøyernes posisjon og ansvar i det internasjonale samfunnet. Vi enige om at utfordringene mange, både her hjemme og ute i verden, men det muligere også. Vi skal ikke glemme vårt ansvar. En av de største utfordringer som vi står overfor i det, å finne bæredyktige løsninger på våre problemer. Derfor det gledelig at vi ser masser av private initiativer. Vår egen Green IQ et eksempel på at små nordiske virksomheter kan bidra til et av verdens største globale miljøproblemer. Det vårt ansvar å passe på havet, og for at det skal lykkes,
så är det nödvändigt att vi gör en fälles insats för att trivas som samfund i förening med naturen både i det och i framtiden, oavsett om vi lever på en lille ö eller i en storby. Det är vår plikt som politikere att gå för oss, selv om det betyder att vi också må ta några upopulära avgörelser. Med disse ord hoppas jag att vi alle sammen vil nyte deres opphold på vår smukke ø, og jeg ønsker dere alle sammen et godt og lærerikt seminar, hvor vi vil få ny viten og inspiration fra forskellige nordiske lande. Jeg skal ännu en gang byde dere alle sammen hjertelig velkommen. Takk. Takk til Laumann Axel V. Johansen. Den nästa taler är faktiskt den centrala speaker som ska vara här uppe idag. Han kommer från IMO, från International Maritime Organization i London, där han är kontorschef. Han är svenskar och har sin bakgrund i kustzoneförvaltning mer från forskningssidan som jag har förstått det. Och det vill säga att från miljösidan. Så han har fått en halvtimme, men jag syns att hvis han har fler guldkorn än en halvtimme så är han välkommen till att förlänga det lite. Så kan vi förkorta det mer jämliga inlägg. Fredrik, varsågod. Jag börjar med vattnet så säkrast. Så god morgon. Hej, det är väldigt trevligt att vara här. Som moderatorn berättade så heter jag Fredrik. Jag är från Sverige, men jag jobbar vid den internationella sjöfartsorganisationen, International Maritime Organization, eller IMO kommer jag att säga, som har sitt huvudsäte i London. Och jag kommer att berätta mer om det. Där är jag sektionschef för ett kontor som ansvarar för en viss del av frågor. Vi jobbar med dumpning av avfall i haven och även det vi kallar för havsfrågorna eller havsförvaltningsfrågor i mitt lilla kontor. Men jag kommer att beskriva lite mer vad IMO gör om en liten stund. Som nämndes så jag är inte från fartygssidan. Jag kommer från miljöforskningssidan, kustzonsförvaltning i u-länder. Hamnade av en händelse på Svenska Sjöfartsverket för 15 år sedan. Och de skickade mig till IMO på 1 års kontrakt. Jag är fortfarande där, så jag blev kvar. Där är jag enda svensk. Det är ett kontor med 300 personer. En svensk, en dansk, inga andra nordbor. Så det finns utrymme för er som funderar på karriär, så finns det utrymme för fler nordbor i IMO. Där jobbar vi på engelska, så jag är inte speciellt van att hålla föredrag på svenska. Jag har inte gjort det sedan på 15 år tror jag. Så om det blir en blandning av svengelska, engelska eller svängelska som vi säger. Men jag har också lärt mig att det finns något som heter blandinaviska. Så det blir väl lite så. Så jag hoppas att ni förstår. Hur som helst, det är lite om mig. Och det jag tänkte göra är, mina slides är på engelska och jag pratar på svenska, hoppas det går bra. Min tanke är att jag kommer att säga några ord om varför vi ens ska bry oss om haven. Det kanske man inte behöver berätta i det här forumet, men vi gör det ändå som en startpunkt. Sen kommer jag att säga lite grann om havsförvaltning och IMOs och FNs roll och hur det hänger ihop globalt. Tanken är sen att jag går in på vad det innebär för hållbarhet inom sjöfartsnäringen och innovation och sjöfartsindustrin i stort. Och sen avsluta med havet och framtiden. Vad kan vi göra tillsammans om vi sätter det här i perspektiv? Jag kommer från ett internationellt perspektiv som ni kanske förstår då, men jag hoppas att det sätter liksom lite grund för de väldigt fascinerande exempel som kommer efteråt på initiativ här mer lokalt och i regionen.
som sagt, det känns nästan lite onödigt att tala om varför haven är viktiga när man står på Färöarna. Lagmannen pratar redan om det, att det är, vi vet alla varför vi har en sånt nära band här på Färöarna, men också i resten av Norden till haven. Men det kan vara bra att påminna sig om det lite ännu större perspektivet. Globalt så står haven alltså för nära 350 miljoner jobb. Det här är gamla siffror från Världsbanken. Men 1 miljard människor åtminstone är direkt beroende av fisk för sin överlevnad. Och mer än 3 miljarder är beroende av de marina och kustnära biodiversiteten för att överleva. Men det är inte bara på det sättet som haven är viktiga, utan också för vår överlevnad när det gäller klimatet. Haven absorberar värme och energi och koldioxid inte minst. Och haven producerar syre. Och det tror jag vi alla vet i den diskussioner som är med klimatfrågan hur viktigt det är. Och ibland så glömmer vi bort havens roll inom den diskussionen. Men som ni vet här på Färöarna väldigt, väldigt väl tror jag, så står ju också haven för välstånd. Det är en resurs, en enorm resurs. Men även internationellt så bidrar alltså fisket bidrar med 102 miljarder dollar per år ungefär för 85 länder. Och som svensk känns det bra att ha ett exempel med att det är ungefär för 25 miljarder av det är i u-länder. Och det gör att fiskeexporten är den viktigaste handelsvaran för u-länder. Så då förstår man också hur viktigt det är, inte bara här i Norden men globalt sett och för de allra fattigaste i världen. Och där den 25 miljarders jämförelsen tyckte jag var intressant som svensk där att jämföra med handel i kaffe. Som fiske står för dubbla kaffekonsumtion, det är kaffehandeln där. Så fiskeprodukter och havsprodukter är otroligt viktiga. Men det är också nya näringar som öppnas upp. I vissa delar av världen, i stora delar av världen, så pratar man nu till exempel om djuphavsbrytning av mineral. Deep seabed mining, som är någonting som utvecklas snabbt och där det kan komma stora påverkningar också. Så vad kan vi göra då? Jo, det ska vi prata om lite senare. Men först och främst bör vi komma ihåg att fram till kanske 70-talet åtminstone, och i vissa delar av världen fortfarande, så ses haven som en avfallsplats. Där man kunde slänga saker och slänger i havet, sjunker ner, försvinner. Behöver vi inte bry oss så mycket. Så fram till någon gång på 70-talet åtminstone, när den gröna vågen tog fart och när FNs konferens i Stockholm 1972 så var det väldigt fokus på att haven var där vi kunde slänga saker. Och det har skapat en situation där haven är på många ställen i kris. Vi har påverkan från landbaserade industrier, jordbruk, avrinning. Vi har ett hårt fisketryck i stora delar av världen. Och det har skapat till exempel då döda havsbottnar. Vi har åtminstone 35% av globala mangroven har försvunnit. 30% av vad blir seagrass beds på svenska, algmattor. Och 20% av korallreven, men vi vet också att kanske upp mot 90 eller mer procent av korallreven är i fara på grund av blekning och så vidare. Så klimatet återigen skapar uppvärmning och försurning av haven, och det är någonting som har en stor påverkan på haven. Och vi vet att även om vi är beroende av haven, så allting vi gör, alla maritima näringar har någon sorts påverkan och kan ha en stor negativ påverkan. Men vi vet också att vi kan göra någonting åt det. Vi har visat de senaste decennierna att när vi kommer tillsammans och gör någonting så kan vi faktiskt göra sjöfartsnäringen, maritima industrierna tryggare och säkrare och bättre för haven. Och det finns ett globalt regelsystem för det här. Kan man säga. Ett nätverk av regler och lagar som
länkar samman hur länder reglerar maritima industrier i länder världen runt. Och det balanserar, som lagmannen också sa, det balanserar vårt behov av att utnyttja haven, för det måste vi. Vi måste ha fisk. Vi sa ju att 1 miljard minst måste ha fisk för sin överlevnad. Men vi måste balansera det med ett skyddsnät som gör att vi faktiskt kan använda haven, inte bara idag, men också i nästa generation och mina barn och deras barnbarn och så vidare. Och det globala systemet för havsförvaltning finns till stor del inom FN och FNs olika organisationer. Och det tänkte jag ägna de närmaste minuterna åt och bara beskriva hur det sitter ihop och vad FNs roll är. Men först då berätta lite kort vad IMO är. IMO är FNs, nu blir det svengelska igen ska jag tro här, det är FNs specialiserade organ som är ansvarigt för sjöfartsfrågor. Och det gäller en trygg, säker sjöfart och förhindra miljöpåverkan från sjöfartsnäringen. IMO har 174 medlemsstater och 3 associate members, och Färöarna är en av dem som har en lite speciell status där. 130 observatörer från alla olika transportorganisationer och rederier och så vidare. Och så vidare. Och vi har funnits i 70 år. Och under de 70 åren då så har medlemsstaterna kommit till IMO i London och förhandlat fram globala konventioner och lagar om hur vi ska reglera sjöfartsnäringen. Och det har blivit mer än 50 konventioner. Jag är inte jurist, men om man är jurist så finns det väldigt mycket att läsa där. 20 av de här konventionerna, och det är alltså en global konvention som reglerar en fråga så det gäller alla stater. 20 av dem handlar om miljöfrågor, miljöpåverkan från fartyg på ett eller annat sätt. Men IMO vi är då sekretariatet för alla de här konventionerna. Så nästan var tredje vecka så är det ett möte där alla medlemsstater kommer och förhandlar fram detaljfrågor, till exempel hur stor del olja får det vara i vatten som släpps ut från ett fartyg. Hur ska avgasutsläppen regleras och så vidare. Men även hur många livbojar, hur många flytvästar. Alla de detaljerna bestäms då centralt här. Och vi som jobbar på IMO, vi har inget med genomförandet eller uppföljning att göra, utan det är medlemsstaterna själva som måste se till. Man tar de här lagarna, skriver in dem i sina nationella lagar och ser till att de sen uppföljs då. Så det är så systemet fungerar. Så det är ett system där alla har en roll att spela. Länderna förhandlar fram en text och sen så har de som sköter fartygen har en roll. De som inspekterar fartyg och de som ger certifikat till fartyg har alla en roll för att se till att man uppfyller de här reglerna som man har satt då. Och det fina med det här systemet som är lite komplicerat är att så fort länderna har kommit överens om en ny lag och den träder i kraft så gäller den alla fartyg i hela världen oavsett om det är Kina eller Panama eller Färöarna. Och det gör att man har det vi på engelska kallar ett level playing field, alltså en spelplan som alla kan förstå. Oavsett om ett fartyg handlar mellan Kina och Malmö eller mellan Timbuktu och Miami så är det samma regler som gäller på det fartyget. Och det gör att man över åren så har fartygsnäringen och fartygen har blivit väldigt mycket mer miljövänliga och gröna. För 30-40 år sedan så var det ganska vanligt med stora oljeutsläpp från fartyg till exempel. Men där har man satt väldigt hårda, tydliga regler som gör att det är nästan obefintligt nu för tiden. Det är ett litet exempel. Men IMOs arbete handlar inte bara om själva fartygen, utan även fartyg är inte bara en båt som åker, men det måste också handla om en hamn och lasta av last, lasta på last.
Det är länkat till en transportkedja och det är många andra näringar som länkar samman med sjöfarten. Så IMOs arbete handlar inte bara om själva fartyget, men det finns också en länk till hamnen och till andra industrier som också påverkar oss människor. Och dessutom till exempel då dumpning av avfall som jag jobbar med, eller klimatanpassningsåtgärder som vi också reglerar på vissa plan. Så ja, det här ser ni kanske inte så jättebra, men det jag ville säga med det här är bara att om IMO är ett litet kontor i London som sköter en liten fråga, så finns det någonting som heter, och det vet jag inte om ni har talat om, som heter då FNs havsrättslag, kanske det heter på svenska, Convention on the Law of the Sea. Och det är då som en stor arkitektur för hur alla länder ska förhålla sig till när det gäller haven, uppdelning av haven, vart börjar och slutar vårt ansvar. Och i den här stora lagen som de flesta länder har skrivit på, som är då global, så har IMO en roll. Vi handlar om fartyg. Det finns en annan FN-organisation som håller på med djuphavsbrytning av mineral. Det finns en väldigt viktig organisation som heter Food and Agriculture Organization som handlar om fiske och jordbruk. Och det finns ett miljöprogram och det finns olika enheter som alla har ansvar för en liten roll, men de hänger ihop. Alla de här hänger ihop. Och vi jobbar tillsammans för att se till att det inte finns några större gap i hur vi sköter vår havsförvaltning. För det man inte vill göra är att skapa ett jättetätt, hårt nätverk någonstans och nedsmutsning flyttar till ett annat område. Utan det gäller att man har ett heltäckande regelverk för hela världen. För IMOs roll och i sjöfartsnäring så handlar det om framförallt 4 stora grundpelare. Det ena är då FNs havsrättslag som styr de stora bitarna. Och sen handlar det om säkerhetsfrågorna. Säkerheten på fartyg är otroligt viktigt. Och då, jag tänker inte gå in på detalj, men det finns en stor konvention som styr det, som är Safety of Life at Sea. Sen finns det en jättestor konvention som styr miljöfrågorna, Marine Pollution from Shipping, MARPOL. Och sen finns det en som styr hur vi utbildar och certifierar de som jobbar inom sjöfartsnäringen. De här 4 bitarna hänger ihop väldigt, väldigt noga. Och de påverkar alla varandra. Till exempel om ett fartyg inte är säkert så har det ju kan ha påverkan på miljösidan också. Och om någon som jobbar på ett fartyg inte är korrekt utbildad så kan det också ha negativ påverkan på de andra. Så det är grundpelaren för hur vi arbetar. Så det är grunden. Nu tänkte jag ta 2 exempel på hur regelverk och innovation kan permeras inom det här systemet. Och sen på slutet komma fram till lite grann hur det påverkar oss och vad ni kan göra som är här. Så det första exemplet jag tänkte ta är en fråga som handlar om invasiva arter, främmande arter som transporteras från en plats till en annan. På 80-talet började man förstå att fartyg som åker mellan 2 hamnar måste ta upp barlastvatten. Man pumpar in enorma mängder vatten. När man tar av last på fartyget tar man upp enorma 10-tusentals kubikmeter med vatten. När man gör det så kan det komma med små kryp som trivs i den hamnen, till exempel här i Torshamn. Om ni sedan tar det vattnet i fartyget åker till Stora sjöarna i Nordamerika och då tar på last där, då måste man släppa ut det här barlastvattnet i den nya hamnen. Det man upptäckte då var att det var arter som åkte mellan ekosystemen. Och när den här nya arten kom till ett nytt ekosystem där det inte finns några fiender så kan det slå ut de här ekosystemen totalt. Och det fanns några exempel på det, bland annat
i Stora sjöarna just, där det var en sorts mussla, zebramussla som slog ut ekosystemet där. Det har skett i Kaspiska haven, Svarta havet, på senare år även i Östersjön. Det finns många exempel. Och då tänkte man då på 80-talet, det här måste vi göra någonting åt. Och då kom länderna samman som de gör, sätter ihop en konvention. Och vad man ville då komma fram till det här, man satte fram riktlinjer först för vad man borde göra. Och sen en konvention 2004. Och då sa man i den här konventionen att vi ska rena barlastvattnet. Vi måste rena det här innan vi pumpar ut det. Men man visste inte hur. Men genom att sätta reglerna och standarden för att om ett visst antal år så ska ni möta den här standarden. Så skapade man en helt ny industri på ett sätt. Tekniken fanns inte. Men de som hade lite business sense och lite uppfinnaranda började titta på andra områden. Och det man gjorde var att man tittade på swimmingpoolrening. Där man renar vatten i mycket mindre mängder. På en stor tankfartyg kan det handla om 100 000 ton vatten. En pool hemma så är det lite mindre än så. Men det är samma princip. Man började då uppfinna system där man använde ozon, UV, ultraviolett ljus och andra system. Och de här systemen började testas, man började certifieras. Och nu, 15 år senare, så har det vuxit fram en hel industri där man beräknar att de närmaste decennierna så handlar det om kanske 35 miljarder amerikanska dollar i industri, för alla fartyg kommer att behöva ha ett sånt här system ombord. Och de kostar kanske $1 miljon per fartyg. Och det finns någonstans kring 50 000 fartyg som i internationell trafik i världen. Det är en enorm industri. Och det växte fram på grund av att länderna sa att det här är regelverket vi har. Och hoppas då att det ska, den gröna lagstiftningen skapar en grön industri som också driver då innovation. Och nu idag så finns det ungefär 70 sådana här system certifierade som man då kan gå och köpa och installera på sitt fartyg. På bara 15 år. Och det är ganska snabbt i FN-mått mätt, globala mått mätt. Så det är ett exempel. Och det är någonting som jag jobbade med i 5 år, mina första 5 år på IMO. Så arbetade jag med ett projekt som stimulerade den här typen av frågor i u-länder. Det andra lilla exemplet jag tänkte ta är när det gäller avgasutsläpp. Utsläpp från fartyg. Och där vet vi att 2012 så beräknade man att 2,2% av de globala koldioxidutsläppen kom från internationell sjötrafik, ska jag säga. Men man beräknade också att det skulle stiga väldigt mycket, för man vet att fartygsindustrin, sjöfartsnäringen stiger konstant. Vi handlar mer och mer mellan länderna. Och oftast är det så att det har inte blivit fler fartyg, men de har blivit enormt mycket större. Ni kanske har sett containerfartyg som alltså kan ha 20 000 container på ett fartyg. Och det är nästan, man förstår inte hur det är möjligt. Men man räknade då med att någonstans mellan 50-250% kunde internationella sjöfartygen bidra en ökning i koldioxidutsläpp fram till 2050. Beroende på såklart ekonomi och världsekonomi och så vidare. Och det man då insåg, länderna kom samman faktiskt 2011, så sa man att det här håller inte. Inom sjöfarten är det också så att det finns saker som är ganska lätta att rätta till jämfört med andra industrier. Och i 2011 så antog man ett nytt tuffare regelverk som trädde i kraft 2013. Och i det så har man framför allt någonting som man kallar ett Energy Efficiency Design Index, EEDI, och en Operational
indicator. Och det spelar inte så stor roll vad det är. Det kortfattat är att varje nytt fartyg som byggs måste minska sin energiutgång jämfört med föregående generation. Så över tiden så blir det tuffare och tuffare och tuffare och vi minskar utsläppen från fartygen. Och det gör att vi kommer infasa mer energisnåla, energieffektiva system i våra fartyg. Och det här var den första globalt bindande koldioxidregelverket för en hel sektor. Så det var ganska unikt. Och det återigen då har skapat då, innovations- och utvecklingsmöjligheter. Det handlar om på ett fartyg massvis med olika komponenter och delar och system som man kan göra någonting åt. Så det händer saker och utvecklar nu. Det här pågår nu när allt som vi pratar då. Det handlar om aerodynamik, minska luftmotstånd på ett fartyg. Det handlar om framdrivning. Propellen är otroligt viktig för energiåtgången. Motorn och hydrodynamik, men också hur det var kallat operational aspects, alltså hur vi för fram fartyget. Och även kommit idéer om att vi kanske borde återgå till segelfartyg. Eller någon sorts kombination där man har vissa segel och så vidare på fartygen. Så det händer nu igen. Nu har vi satt kraven och nu måste vi leva upp till det här. Och då föds det då nya industrier. Det föds nya innovations- och utvecklingsmöjligheter. Så i det här så måste jag säga att de nordiska länderna, både när det gäller barlastvatten och när det gäller utsläppsfrågan, så de nordiska länderna har varit väldigt mycket framkant. I början på 2000-talet, slutet på 90-talet, när man började utveckla barlastvattens reningssystem, så var de första systemen från Sverige och Norge. Sen kom Danmark också, och de är fortfarande några av de största. Nu har Japan och Korea kommit lite efteråt, och de har ju lite tekniska muskler, så de har kommit väldigt långt nu. Men det var de nordiska länderna faktiskt som var de som inte bara uppfann, men där rederierna och investerare tog upp och tog till sig de här systemen och vågade investera i dem och trodde på dem. Och nu är det en global standard. Så det är någonting som jag tycker att de nordiska länderna, vi bör ta lite till oss och ta äran åt oss lite. Och samma när det gäller koldioxidutsläpp, så har vi många nordiska hamnar, nordiska företag och rederier som ligger i framkant och pushar och vågar vara gröna före många andra. Och sen följer de ändå. Så när man väl då har ställt om till de grönare systemen, så är man redan där när de andra länderna kommer efter. Och det tycker jag är väldigt intressant, och det är då spännande när man som enda svensk i Londons sekretariat. Jag är lång, men jag vågar sträcka på mig ännu lite mer när jag går där, för vi har gjort det väldigt bra. De sista bilderna här, så tänkte jag sätta det lite i en kontext bara. Så när det gäller då de globala hållbarhetsmålen, så de antogs då 2015. Det som kallas då för Agenda 2030 med 17 hållbarhetsmål. Globala mål som syftar till att utrota fattigdom och hunger, förverkliga mänskliga rättigheter, uppnå jämställdhet etc. och även säkerställa att vi skyddar våra naturresurser, men kan göra det, utnyttja dem på ett hållbart sätt. Och det som är intressant är att alla de här hänger ihop. Och de maritima näringarna, industrierna och IMO, vi har faktiskt en del att spela i alla de här. Det handlar om, lagmannen nämnde nummer 14, Life Below Water, som är då det första gången vi har ett globalt mål för hur vi ska skydda haven. Det hade vi inte för
några decennier sedan när länderna förhandlade fram utvecklingsmålen, Millennium Development Goals. Då fanns det ingen specifikt havsmål, men nu har vi det. Vi har som havsnäringar en roll att spela när det gäller hållbar konsumtion, när det gäller hållbara städer och samhällen, när det gäller vatten och sanitation, vad heter det? Sanering, sanitära, ja, ni förstår. Så allt det här hänger ihop, och det är det som är det fascinerande. Och det gör också, det skapar ytterligare möjligheter. Och det här är någonting som vi har diskuterat mycket inom sjöfartsindustrin och inom FN också. Hur kan man använda det som ett incitament och som en drivkraft för att göra ännu bättre och genom innovation och genom nytänkande skapa ännu renare hav. Och återigen här så har de nordiska länderna legat väldigt väl i framkant. Det här kommer från en väldigt bra rapport som Norges Rederiförbund och DNV-GL gjorde, som heter Sustainable Development Goals Exploring Maritime Opportunities. Om ni inte har läst den så kan jag rekommendera den. Den är väldigt fascinerande. Och där fokuserar man på 5 områden där vi inom sjöfart och havsnäringar har möjligheter att driva och komma framåt och både uppnå och bidra till att hållbarhetsmålen uppnås, men samtidigt utvecklas som näring. Det ena är då Parisavtalet när det gäller klimatet. Och där hade vi exemplet om hur regelverket, renare avgaser från fartyg driver innovation. Vi har hur havsnäringarna, hamnar etc. kan bidra till hållbara samhällen och infrastruktur. De fokuserar på hur vi kan bidra till att skydda livet i våra hav. Hur vi kan bygga en hållbar framtid för en havsekonomi. Och det är ett sånt begrepp som man pratar mycket om nu är blå ekonomi, eller på engelska blue economy, så han på skandinaviska blir det väl blå havsekonomi eller blå ekonomi. Det är någonting som är väldigt stort. Och det handlar verkligen om att se till att vi, för att kunna fortsätta använda haven, så måste vi investera på rätt sätt. Inte bara ta och hälla i kemikalier och föroreningar. Och det sista då är någonting väldigt viktigt. Och det är att vi som havsnäringar måste driva på och promota svengelska, ett ansvarsfullt företagande. Och där finns det någonting som heter, den här rapporten lanserades 2017 under FNs havsmiljökonferens i New York, som var en jättestor konferens. Och den ligger nu till grunden för något som heter UN Global Compact. Och det är kan man säga FNs organ för samarbete mellan de som sätter reglerna och industrierna. Och här, det leds av ett gäng norrmän, kan man säga. Därav rapporten från Rederiförbundet. Och de har också starkt stöd från den norska, nu vet jag inte, kommer inte vad det heter på svenska, suveränitetsfonden, heter det så? Den norska pengar i grunden som stöder det här väldigt stort. Och anledningen till att jag säger det här, det är för att ni som då jobbar inom den här näringen, det är en möjlighet att engagera sig där i något som heter Sustainable Ocean Business Platform. Det är ett forum där de som arbetar inom havsnäringar, det är jag tror att det är åtminstone ett antal hundratal företag världen över, sätter då en code of conduct eller ett litet internt regelverk för hur man ska agera ansvarsfullt när det gäller de här frågorna inom de näringar som arbetar inom havsfrågor. Och man har tagit fram då 9 olika punkter för allt från hur man upphandlar material, hur man hanterar sina anställda och så vidare
för att man som havsrelaterad industri ska bidra till de här hållbarhetsmålen, framförallt då mål nummer 14. Det är ett sätt som jag tror att man kan länka ihop, inte på teoretiskt plan, men alla vi som jobbar lokalt, nationellt, länkas ihop med andra industrier i andra länder via ett globalt nätverk som också är direkt kopplat in till FN och den politiska agendan på ett sätt. Det andra är någonting som heter Communities of Ocean Action. Och det är efter den här miljökonferensen då i 2017 så skapar man en plattform där man alla från individer till organisationer, regeringar och företag kan göra frivilliga åtaganden. Man registrerar ett åtagande. Det här kommer jag och vi göra för att bidra till miljömål 14. Och det finns ungefär 1500 åtaganden där. IMO har gjort ett antal, era regeringar och länder har gjort ett antal, men man kan även som individ säga att under den här 5 år så ska vi rensa den här stranden från plast 1 gång per år, vad som helst som bidrar till detta. För det är en sak att sätta ett mål, men vi måste hjälpas åt att komma till dit också. Och det gör vi inte om inte alla gör sin lilla bit. Alla har sin roll att spela. Så jag skulle uppmana er att gå in och göra ett commitment där. Och nästa år, 2020, kommer nästa stora havsmiljökonferens vara. Och då kommer det att göras en liten avräkning och se vad har hänt på 3 år. Alla de saker vi sa att vi skulle göra, vad har vi gjort och vad måste vi göra mer för att se till att vi räddar haven. För haven är i kris, men vi kan faktiskt rädda havet. Det är någonting som går att göra någonting åt. Men det kräver att vi är lite modiga och att vi litar på de som vågar uppfinna smarta lösningar, gröna lösningar. Och att jag tror att de nordiska länderna fortsätter att vara så framåtseende och gå före så mycket som vi gjort hittills. Då har vi en bra chans. Så det var allt, mitt lilla anförande. Det finns efteråt om det finns några frågor. Och självklart även per mail och så vidare om det är någon som undrar någonting mer eller har en presentation eller annat material. Så, tack. Tack Fredrik för ett mycket intressant föredrag som var man kan se att vår global konsensus kan bidra som incentiver till att det sker någon på vad ska man säga där vår händer och fingrar ska mötas. Men vi är nu till att gå vidare. Nu kommer vår miljöminister på scenen tror jag. Ja, Siri Stenberg. Ja. Välkommen och ta plats. Tack. Och tack för möjligheten för att vara med idag. Det är nog så att när vi tror att vi är centrum i världen och därför har jag skrivit något på färösk. Så det skulle jag nog inte ha gjort. Det skulle ha varit på nordisk. Men vi kan få det översatt så jag kan få det hvis det är intresse för det. Havet är också tillvärt grundarliga och är till området i det. Och stora tack för att sätta det här och skra. Havet över alla delar haft särskild antydning för oss som byggfär. Havet gevor och havet tekor och havet saunar och ull och i en land och ötje. Men havet skiler och eisne som ötjar och grava viring för havnen och för natur och kreften. Och i många år så var helt det att havet var så störst att han kunde ta mot utlom bostadkaste och atlar i ohumske för någon människa. Och det var inte utan orsök att föringar skötte att köra Västfallet. Då om bostadkaste var färdig av Västfallet så sås det inte attor. Flesta tillkommande folk må eisne minnast at mest som allt bostadkast i fyrjon annarkvist var brent av oppnå båle eller kosta sjokv. Og ombord av skipet mot i allt bostadkast eisne færg i havet, bare fiskredskap, patchetilfær, spittelolja og anna. Men således er det betur ikkje langkur.
Borardikt og ringboskaper likla år nu. Nu vet dere at havet ikke først for at hege motor til bostekastet, og at dere skulle holde opp at vi har brukt havet som en kust. Skipene teka meira bostekast visser til land, og av landet har dere finnet gård invasjonsfelle som teka seg av okra bostekastet og vittjer at det er en ungførsvinnerlig anhått. Det vil da ikke si at dere kommer av mål. Doltskink av haven framvis en stor tropleitje, både vegna til vanlige bostekastet, men eisne vegna imisk dolkant i evner fra utneie og øren. Og her talan om kvikksilver, dioksin, PCB og andre luknande evne, som må komme til anna finna i grind og sjåfukle av okra leion. Eit som særlig å være i brende på seiten i årene doltskink ved plastet. Om dere fer en tur om man i fjørene, så finner dere håpen av bostekastet, og ta vise tølene fra Time Strandarotingen som har vært senest i årene i eisene. Håpen av bostekastet reker opp i strendene, og en stor part av hesson plastet av allkjenslige. Plastepåsar, einnøytes knuivar, gafflar, talerskar, koppar, fiskeredskaper, tåendar og mangt anna. Sagt vil ofta at plast vil nybrottiseres sent i nokturene. Mjölkabakkar som har plastøyser opp til 2 år, nylon opp til 30-40 år, plastepåsar og plastflusker og anna opp til 400-500 år. Men verleikjen at plast i nokturene alls ikke vil nybrotte, men vi togene petta sunter, av vekkri og vinti og smerre petter, og være enda til mikroplast, som små plastbitar som minne enn 5 mm. Plastpettene i nokturene være etne og etende av fiske og fukle og øren dyron, som kunne få ski av tog. Plast som fukler og andre dyreta kan gjøre minne plass være til rettelig føje, og det kan gjøre dyrene mistrøyvast eller dodja og hungrig. Og vi vet eisne at dolkant i evne av sjånen kunne være absorberet av plastet, og det kan være så skeilet for dyre dette plastet. Kunnleikjen til at plast i nokturen en ungførstropleikje lotfastlig nødkjør, og vitan om henta tropleikan avmarska enn, og om at han heim vil eisne granska og jesu. Størsta einstakar kjeldan til mikroplast her til åkom vil hiltene være slit av bildekken. Æra kjelder slit av asfalte, klion, fotbunnaie, oppmerking av veon og anna. Så igjen omlai 1900 framleit omlai 8 millioner tons av plastet og plastvøren i heimen. Og helt det verur at 1% av hesson framvis finnast annakvørst av ruskblåsson eller i nokturene. Og da vi råkna vi at omlai 20 millioner tons av plast i enda i haven om år. Doltskink av haven og vi olje eisne en tropleikje, og det har vi sagt at omlai 40% av hausens oljedoltskink kommer fra kjelden av landet, men 20% kommer fra skipen. Og okre har sett regler om doltskink fra oljetanken, og okre har eisne regler om bunkring. Oljan skeilig for livande verur, særlig om å finnes det store nukton. Særlig olja sjånen skeilig for folk, om man kommer i samband ved oljena. Oljan gjør at fjærene missa ta vannskottkjent i einleikan, som gjør at sjokkforen kommer at holde noen, og foklen dør i kulta. Og liva og gjerne brøytingar tog, ungførspårningrunner avkjørende for okra framtøy. Og krav avkjørst av færa borster fra oljene, og ta brøytingkjent tege tog. Virksomhet størst, og tølene om utlad færa ikke rettan ved. Her og nå har vi turva utlångåen og avtøkken som kommer hjelp og kunne halte ungfør ved rent. Og her ser at tøtninga mykje er fyrirbrytja eisne at olja endar i haven, og her vi dolkar. Så vinnemenning og ungfors økjennom eisne tøtninga mykje. Løyve i haven hever allstora tøtning for alt løyve hjørne, og ikke minst for åkens og fyrkjevinne tjå, hever løyve i haven stora tøtning. Og vi sier at havet kring fyrjar heimsens reinasta. Tøy må vi gjøre alt for at okra hav framveis være reint og i framtøyne. Heimsmål nummer 14 til SD for boradigga menning snur seg om det. Og sambart heimsmål nummer 14 så skal doltskink fra haven forast fyrir og minkast åren 2025, og særlig at doltskink fra virksomhet av landet, og uråkna bostekastasjonen og doltskink fra tæevnen. Og lever vi og av natturene, men natturene under truste. En norsk naturverndarlov lykker i tyngsjonen i løtene, her man mellom annet for å stedfeste sottmålene om løvfrilott markfeltene. Og loven rukker eisen ut av sjåkv,
så och skulle eisne vant og større ungkurskrøv framöver. Og i hela tætje så skulle vi hava så mye ungkurskrøv som grannlandene, så at ångan hatt kan løse seg å komme her at dolka meira. Og skulle til å hugsa borardikt i utlandloton og eisne arbeida tilvita ved heinsmalen. Samstundet som vi arbeider lokalt, så har vi eisne fyrjon alt og apert. Og apert for kommande etterligen. Arbeider vi omkvarve og borardikt tog eisne en spurningur solidaritet. Hovast fyrjar og andre lån har lovgave for å føre for dolking av havnen, bare ved bostadkaste, plaste, olje og øron, så dolkingen ikke helt noe pæt. Tog alle tøyene nei og til hava sjånekna og troplekan, og framhaltande å gjøre nødt avtøk for å stukka dolkingene. Det kan mellom annet gjøres ved hukkbordsprøyting, ved krøvun og ved menning av nødtjær tøkne. Og noe av avtøk i gongt, og krav godt spytteloljeversk til ERF. Green IQ eisne godt på. Det har gjort nok ved gransking for å få fiskeredskap som brukar minne olje. Ellingene blir mer borardikt. Fiskevinn låga av en bitcher av borardikt, og ta samme gjør fyrravinnan. Og borardikt eisne berante i utlandtøy som arbeider vi. Og krav sett noen fyrre av minka om plastdolkingene. Det kan gjøres ved å minke nøslene av plastet og øron, og vi eisne at øke om endrenøslene. Og utøkelig så har vi sett av skra av vikka pantskipene for einøds øyløt, og har finnet en semje ved handelsvinnene om det. Og for eisne øke om endrenøslene av plastet fra bare vinnene og eisne fra husarhalten, og skulle være i samstarve ved kommunene om det. Og vi skal fyrre av myndeleggere, yrkesfelle og andre samstarve, om å gjøre virkesatlaner fra mink om dolking ved plaster fra utnøye, landbunøye, fiskevinne og fra feravinne. Og så får jeg mink om nøslene av plasterpåsen, og så eisne at området til å sette band for av som vøren. Og at opplyse om endrenøsle og vantan for dolking ved plaster, bare i skolen, badnagøren og eisne ved allmennon løsninger og atøk. Og jeg sjåvande jeg halte dere til alt kjøva lovgave, og ta døme som var nevnt til Johanne ved Ballastavattnet, ta regelgjørende her og eisne sett og i versk for fyrjar. Og så er jo eisne ikke til å borsekast fra skipen, ikke ved tveit av havet, men ved tidset til lands, og å ståle under av menna til skipaner ombord av skipen fra rensa, spyttelvatten og anna. Til utan av rent omkvarve, så får dere en tropla framtøy, eller sagt ørvise ved en regnon omkvarve, og en jøsere framtid. Takk for det. Takk for det, Siri. Neste punkt på dagsordenen at vi skal se en film som handler om Nordisk råds miljøpris i 2018, hvor SDG nummer 14 var tema. Og den kommer her. Jeg heter Johan Bakrakløft, kallfringer, og utlærer maskinmestare. Og frøytene har vi alltid brukt til å bygge forskjellt. Skruva motorer og sveisa og til hver garasjen i oppvoksen. Jeg sykler som maskinmestare. Men vi har nok snakket frøytøy, og Green IQ skulle faktisk være sånn til det begynte som et hobbyprosjekt, men nu har vi mer og mer frøy fra skipen til at det kommer så mye lengt at få det utøverende. Ja, altså skal vi ta begynningen, så var det bare til at vi tatt et problem selv. Til vi får ned olje, at man får ikke lens på skipene. Og nå rykker maskinen som skulle rense det, og det tåler ikke til forskjite. Så nå frakter man alt til hus, opp på land. Og så tankerbilene køyre og renseversk, bygge større renseversk, og tørker av vattnet i skjekkvatter. Men det annerledes ikke åkken, til rense det stedet ombord. Så spør du alt dette livet vekk. Eller minimera det. Så det är öjlan jag säga för transport och allt sånt just. Jag har prototyper fisk till själva att bruka. Men så fann det att alla maskiner sitter samma.
Och till att det är ett globalt problem. Så vi valde att ta patent på att det fängde rika. Och det blev testat flera år på den skipen och nu är patenten är klar så nu handlar det om att få gång till söl och ut till större part av jorden helst. Suunnan imani neutisarsiutoqartuunga aalisarna pingaarnertut saneetinga piniarner ingertataraserlu ingertatarpu pisunami ateqarpu tassa sumiffinni pisusitiin nalunaarsuineq piniangaaffisa aallartittarneraningaani takussaarnikkuullutin taamaattum neriutingelluunnarpara amalumi qularutissaangila tamanna silaanaa tangeriartornerata kingunnerani amalumi inatti qeqqaningaani aqunneqarnerata nassataani annertoruussuarmi nunaqatin nuinnaangittuami inuiaqatingiinno qularnaateqangittumi annertuumi sunniuteqarpu tamannalu piaulik sulinium pisusun sumiffinnalunaarsuineran ataqatigi tas katersuisuunga taakkua immersortagaannik taawa immersugaat amalu pingortitap allangoriartuarnera ukiun kigullarn sukkanerusumik allangoriartuartalerpop atuisul taak maliguilluarnerusarpaat tas imaappo pingortitasoorl allangoriartorna tuarnera sukkanerusumik nalunaaruutigineqarpat taawa malitsigisaani inatsit pingortita attuumassiteqartut sukkanerusum allangortissinnaaneri När jag började för 10 år sedan här som vd på Ålands Vatten så tänkte jag att vi borde ta en lite annan infallsvinkel när det gäller vattenrening och vattenproduktion. Vi har ett jättefint vattenreningsverk med tekniskt väl utbyggt alla typer av reningssteg. Nu tyckte jag då att det var dags att nu måste vi se på våra sjöar. Hur får vi ett renare vatten från början innan det kommer hit till den här anläggningen. Ja, för mitt samhälle är det här projektet viktigt för det lyfter liksom fokus på det viktigaste som vi har, alltså vattnet som ett livsmedel. Och att det inte är en oändlig resurs, att vi måste värna om vattnets kvalitet. Vi måste tänka på det. Det är ingenting som är självklart. Det är ingenting som bara finns där. Ja, vi ser i första hand att vi vill jobba för en hållbar dricksvattenförsörjning för Åland. Att vi blev nominerade tror jag är vårt strategiska helhetsgrepp som vi tog. För ungefär 2 år sedan så inledde vi en process där vi valde att jobba i en ABCD-process. Backcasting-metoden kallas det för. Ja, det betyder ju jättemycket. Vi är ju omringade av hav och jag tror att alla har Östersjön och havet som en naturlig del i sin själ och sitt hjärta. Så att det är också en otrolig känsla för oss att få känna att vi jobbar med dricksvattnet förstås, men att vi kan dessutom koppla det till att vi hjälper till, att folk kan hjälpa till att rädda Östersjön eller vara en del i det arbetet. Det betyder jättemycket.
Ja, det var så filmen om miljöprisen i 18. Og den neste speaker, om jeg så må si, Fagradell. Ja, på igjen, jeg må brillene på først. En sikker. Johan Fagradklett, ja, som skal utdype det som han sa i filmen. Johan, vær så god. Ja, takk for det. Takk skal jeg ha alle sammen for interessen å komme her, og de som sitter på nettet online og følger med. Jeg håper det blir interessant. Den filmen jeg sa litt før, den hadde jeg glemt alt om. Det var noen som spurte om de like kan komme forbi på verkstedet og ta noen bilder som en film og ja, litt så. Så det var en overraskelse. Men den forklarer godt hva poenget er i det som vi laver. Ja, som så sagt, så mitt navn er Johan Fagradklett. Jeg er utdannet maskinmester, og jeg har seilet som maskinmester i godt 20 år. Og jeg er en av dem som startet i Green IQ i 2009. Nå vil jeg prøve å fortelle hvorfor vi startet denne virksomhet, og hvordan målet av våre maskiner virker. Vi har mange modeller. Det er en rød tråd i alt som vi laver, og det er å se på store problemer, innvikle ting, og komme med en løsning, keep it simple. Vi har brukt mye tid og penger på at forenkle alt i våre maskiner. Og så prøver vi å gjøre på en smarte måte, å bruke fysikk og naturen til å hjelpe til i våre maskiner også. Vårt logo, det sier måske en del om det. Hvis man tegner det med en blyant, så begynner det med en oljedråpe, og du tegner opp, og så slutter det med et grønt blad som symboliserer vår tankegang i naturen. Til venstre her er bildet av hva det kan se ut når skipet bruker kreative løsninger. Det er noe med at IMO og alle regler som har kommet, det er godt for at give skopp, for å tenke på naturen. Og så er det at hvis industrien og maskinerne ikke er simple nok, så blir man nødt til noen ganger, nå fungerer det godt. Så prøver man bare. I gamle dager så var alt bare pumpet ut, men så ble det mer og mer, man kan si, overvåget, og man utdeler bøter for det her, og alt, og så begynner man av, og så må man heller bare pumpe ut om natten. Og, ja, det er sånn utvikling som er. Men vi tror ikke det er ok, at det ser sånn ut. Flotte farver er godt nok, men sånn skal det ikke se ut på havet. Hvis man kommer i den situasjonen alligevel, så har vi også utstyr til det. Det er det som ligger på bildet. Ja, Green IQ ble grunnlagt i 2009 av to maskinmestere. Det var 30 problemer med lensevann. Vi følte at vi var kørt fast med løsninger. Og efter mange års knoklene for å prøve å overholde regler, og så tenkte vi det må vi prøve å finne ut av om vi kan lave annerledes. Fordi det er ikke så nevnt at når man har utstyr som skal rense ned til promiller, og du har vann som er i prosenter, og mange prosenter. Hver gang skipet skulle synes, så kommer de ombord, og så skal de teste denne maskinen som er godt kjent av IMO og klasser og alt til å rense vannet før de slipper det ut. Og så står man der med nerver og trykker på om man har skilt alt og renset det dagen før, og så håper de klarer det i minutter inntil han går i land igjen. Det er dessverre stadig praksis. Så ja, for å gjøre alt nærmere, vi synes det er utrolig at dovenskap kan få to maskinermesterne til å bruke 10 år på å utvikle maskiner, 10 år av sin fritid.
och många miljoner. Men det har vi så gjort. Och skipet på bildet det blev brukt till test det första år. Och det var samtidigt min arbetsplats. Men Greenagget det är lite mer en hobby nu så och skipet det är uppbyggt. Men ja. Det var en spännande tid. Detta är en typisk länsebrunn i bildet på. Det kan gott vara det är bara 2 millimeter olja i. Det kan gott vara det är hela vägen. Det kan du inte se. Och det är inte så långt till sidan att den där brand blir rensad upp. Men det kommer alltid lite och så skruvar man lite. Men det lägger sig som en film och det är brandfara. Och det luktar inte gott och det är dåligt arbetsmiljö. Och ja, allt det här. Det är realiteten. Man kan säga alltså teori och allt är gott och dejligt och praxis det är lite på sidan av någon gång. Men det är bestämt inte något vann och oljeblandning som är gott för en oily water separator som vi kallar det, en OVS, en länsvanseparator. De klarar inte att hantera det direkt därifrån. Och hvis det skal ned til 15 ppm och allt så må man lave en eller annan preseparering eller ett land. Små läckager, större haverier med olja i maskinrum, det är alltid en realitet. Och det kan inte undgås. En gång emellan så ringer man efter en slambil så kommer och suger allt upp och tömmer och så vaskar det maskinrummet gott. Och så går det någon dag eller år så ser det akkurat samma ut igen. Och så prövar det. Men där kan du fånga läckagen. Hvis det först har varit rent och du ser var det kommer från så har man mer intresse i att finna det. Och det har visst många av våra kunder att de har funnit större läckager bara efter för att våra system håller allt rent hela tiden. Och här är så alarmen som inte må komma upp över mellan matcellen kan man säga. 15 ppm så är det alarm på så luckar ventilerna, slått ingenting går bort, det kör bara runt. Så det är den komponent som står emellan skott från maskinrum och det havet och motor eller baler på. Och det är maskinmästarens värsta fiende. Dessvärre. Men det kan man göra något med. Här är det ska föreställa en i skip. Figur 1 står det. Det är den typiska situationen. Skip runt om i världen. Det är en blandning av vann, olja och säpe och allt är lagret upp i det här tanken. Hvis vi ser på vänstra sidan av bilden först, där har vi den där sensorn igen som står på OVSen. Och den luckar ventilen, ingenting går ut. Och allt är godkänt och dejligt. Och så står man där. Ja, man kan säga i den situationen här så är så många driftsproblem med OVS. Och filtren det håller bara några minuter. Och ja, nu blir det igång med blir fullt del. Och jag kan se 3 möjligheter hvis vi bara tänker upp på bildsidan där att det är han kan säga till kaptenen att nu går det inte många dagar mer nu må vi segla in för det här pumpa i land av en köpa en massa filter till OVS. Och hvis man bruker centrifuger istället för så går det också till för de kan heller inte hantera för mycket det här så går packningar i stycken och det är simpelthen som jag vill lidhållse att det blir en pestilens kan man säga. Men ja, hvis det är målgivning nummer 1 att det säljer in och målgivning nummer 2 och nu har han blivit fristad till kreativa lösningar och pumpar det runt om OVSen med andra pumpar eller ett annat. Magic pipe kallar man det bypassar den och det är blivit brukt med runt hela världen och det är många exempel på stora båtar med skipper och det är någon gång rederierna som har sagt att du ska sörja på att det kommer inte med jämnt till. Och det har jag tror det är 2 år sedan. Det var ett exempel det var i 100 miljoner klassen det fick böter för rederi.
Så det mer fokus på det. Men okej, så går han måske ikke det. Men så kan han ta og fortynne det vann. Hvis han har 15 ppm der, og det går jo ikke, så kan han bare fortynne det halvdelen som han får denne på 14 med rent vann, tilsette, og så går alt ut. Så alle glad. Men det lovligt. Nu han kun 14 ppm, men det samme mengde olje. Så, ja, jeg vet ikke. Hvis vi ser på høyre side, det et helt annet problem. Det det med sludge-tank. Det viktig at vi ikke blander de her ting sammen. For det mange fabrikater av OBSR som prøver att klara att hantera det problem som där på den sidan. Men högra sidan där har vi en sludge-tank eller en slamtank. Och den innehåller spillolje, beskytt vann och den också nästan full. Och detta oljen som OVSen har rensat ut av vannet och en massa spillolje och vann från andra maskineri i maskinrum. Meget vann och slamtanken giver stora regningar och giver också problem för slambrännare. Någon skriver kan bränna det här, men så ska det inte vara mer än 5 eller 10 eller 15% vann. Det ska helst mixa det. Så nu står man igen med några problem här. Det beror mycket tid på att rena och pröva att få det vann väck runt om i världen, ombord på skipene. Och det gjorde vi faktiskt också för 2009. Så vi antar att han maskinmästaren är på figur 1, han tar det hela med hem, de kommer in och lossar, så kommer, nu är det fiskeskip jag tänker på, men alltså, ja, det må vara då här långreisen och allt blir full, och det kommer det oss till någon gång. Han kör så det hela till IRF, Larvik, där har vi stort renseverk, och jag tror att det fungerar fint. Vi har varit och se på det någon gång. Men så har det lite den generation av maskinman, eller ja, man kan säga, i gamla den när man bara lockat allt ut, den ser man nästan inte längre. Och den nya generationen, de prövar att avhålla allt det här. Men de har så många problem att nu till sist så tar det bara allt innehåll från bägge tankar med hem. Och det resulterar i att mellan 30 och 70% av allt slam som kommer i land, det är vann. Så ska det ha fler bilar, det ska ha fler rensverkare, de har byggt ut CO2-belastningen, allt den blir enorm hela vägen. Det är det vi sa i filmen också. Det är något som vi har funnit ut på efter när våra kunder har kommit metall och allt. Det var ju slett inte det som var hänsikten med det här. Så detta är praxis idag och det är många dollar där, kostar många pengar och problem och allt. Men det är så här vi kommer in. Många folk tror att vi är igen ett nytt firma som prövar med OVS. Vi har sett nog inte 1000 gånger men ett par hundra. Men det gör vi inte. Vi går in och sorterar de två tanken. En grå sortering. Men vi löser faktiskt alla problemen. Det är någon helt få partiklar i vattnet där. Och OVSen den klarar fint att pumpa det ut. Och du kan hem med olja. Bränner du den ombord så bränner det fint. Och det är ingen man som ska passa det här systemet. Så trycker på auto och så kör det. Hvis vi tar flow, alltså vad prick var pajar med den här. Ja. Där står skimmaren i mitten där. Och så pumpar vi upp i en tank, vattnet. Det kommer bara, det körer runt här. Jag ska komma med senare så ser det på avfladen vad det fungerar. Och det körer runt till det inte är mer olja. Olja kommer ut här och det körer bara runt till det bara vandrar kör runt. Så måste en gång om åren när den här är fyllt upp som det var på figur 1 så skiftar man till över. Tända för det så kan du arbeta andra ting och lägga det så och dagen efter så ser du igen. Så kan du se vad det kommer ut. Det kommer inte någon vann, det är bara olja som går runt. Och så finns skiftar över så auto igen och så
så kan du vänta en år eller en månad eller ett land. Det håller allt rent. Och det är mycket enkelt. Det är inte någon som lavar extra arbete var, det sparar maskinfolken för en massa arbete. Och nu när du snackar om i framtiden när man ska till allt skrubbare i ostödning och allt igen i maskiner ska passa så allt. Man har inte folk till alla de poster. De prövar med att begränsa folken ombord. Här kan vi se skimmaren i drift. Det är en flyter, det ligger i överflaten och det ligger alltid i överflaten. Det körer. Ja, det är faktiskt det samma. Som ser här. Det ramar alltid överflaten när jag aktiverar. Det bilder det är mens det kör men det så är. Och så vandrar det upp och ner av det här rör. Ingen elektronik och ingenting. Det är fysik och forskelligt som håller det. Och här kan vi se det som kommer ut igen. Det är måske lite mörkt, men alltså den olje här och det vann, det kommer in i separatorn som en blandning. Och det blir sett fra där. Det är ingen filtre, det är ingen beveglig del i separatorn, det är ingenting som kan slitas. Det är bara någon rör. Och igen det är massor fysik som hvordan ligger allt arbetar samman och olje uppför sig. Så det är något det håller hela levetiden på skip. Vi har inte satsat på att vi ska sälja någon reservedel. Det är måske inte gott business-träck. Men det är problem är nog det att vi är maskinmässare där utvecklade och vi står med problemen själv och vi vill inte ha problem. Det här är från Norrborg. Det är en gammal graf gott nog, men det är för det att vi kan se vad de har levererat till IRF. Det är från 2010 här i starten, januari 2010, och så hela vägen över här till cirka där. Det blå söjlar det av vann, och det brunner olje. Och hver gang de levererar till IRF, så får de en regning för det vann. Du ska betala för ett par liter, alltså antal kronor per liter. Och oljen, den kan man så släppa gratis för. Men du ska så köra bilen alligevel. De har brukt mycket tid på att drena. I alla de här år har de brukt mycket tid på att drena ut och så prövar rensa igen och sätta värme på. Och det har lyckats 3 gånger där och där och där att få allt vannet ut. Och så monterade vi det här. Det körer med tungolje, fjololje. Och det var vi inte vant med våra systemer. Så det var också en test. Och bara efter perioden här, det är inte något som de har brukt tid på. Alltså, det tänder för det på varje EM, så tänder det för systemet, separerar det en tankgrund. Så kommer det in, så ser det vad man gör, vi väntar bara en resa mer. Så nästa gång så pumpar de oljen i land. Och så är det kun bilen ska betala med. I Norrlandet får man pengar för den här oljen. Vi har också en skipsupphuggare i Danmark. Han säljer oljen nu för alla de skip han upphuggar. För skulle han betala för slutslevering. En massa pengar. Men allt det här är något som fungerar fint nu i praxis. Alltså man kan säga att teknologin har varit klar sedan i 2012. Så det kom. De 2 söjlar här, det är haveri på verft. Det är inte allt från maskinrummet. Men de andra, det är någon helt form med vann i. Prototyperna från 2010, 11 och 12, de körer stadigvæk fint. Och så bak efter det så blev det mer standardiserat, alla systemerna och ja, flera modeller. Den minsta skimmer 500 liter i timmen, 3 kubik i timmen och 20 kubik i timmen. Den är i ett sådant, den kan brukas till oil recovery på havet och så en ännu större. Den brukar vi till 4 kubik i timmen och den klarar lite mer oss. Så den är cirka 100 gånger så mycket som den är i maskinrummet. Men samma princip cirka.
Vi bygger också större systemer, kraftverker, SEV. De hade det i test ett år först. Och så bygger de en ny byggning till det nya utbyggelse. Och där har vi byggt ett stort system med två av de stora fuelelsystemen är byggt samman på en plattform och allt. Och det ska pumpas forskjellige veier. Och det är de mig glad för. Och så är det nå till olje kommer på havet. Så har vi, det är den skimmeren till 3 kubiktimmen. Og bygger det opp i en mobilenhet, så er det en person som går ut til oljehaveri. Dette borde kommunene på Færøyene ha interesse i å kjøpe og beredskap, men inntil videre så har de syntes at det er smart, men det er ikke noen som har interesse i å kjøpe det nå. Så vi satser på å selge det litt i utland, hvis det kommer der til. Ja, vi skal jo ut da. Det var i Hirtshals, tredje dagen den kanskje sist sommer. Det var et demosystem i Hirtshals, og jeg kjente sjefen på Hirtshals Yard, som eier det. Og så sa jeg til ham at han kunne bare hente det og sånn. Men det er et lille system som er til 500 liter i timen, maskinrom. De rensede havnen opp her med systemet og fikk 5000 liter olje opp. De startade med en slampbil og begynte å sove opp inn i hjørnet, men den ble fyllt opp med søvann. Det var en lille smule olje i. Alle de containere vi fyllt opp i, der var det kun olje. Så det er også en god mulighet der. Og så er det den store, bruker det lakselos. Det er et system når de bruker brint over ilt, for at de ikke skal bruke som mye brint over ilt, ikke skal gjøre det så bit. Så skal det bli mye effektivere, så samler de alt opp med de her systemer før de vågner igjen. Lakselosen dør ikke lenger av brint over ilt. Det er mange år siden de har holdt opp med det. Den raser, den er vekk. Hvis det er et par som overlever, de formerer seg, og de får mange etterkommere. Så man må plukke alt opp. Og de køpte det. Jeg tror det tok 3 måneder fra en lille test til vi solgt flere systemer på ferien. Norge og Island, Kanada, Skottland. Men igjen, vi selger ikke så mange reservedeler. Og nå prøver de å komme vekk fra brint og rilt. Men det var også en spennende tid. Her er noen av våre kunder. Skriver gjennom årene. Men ja, og bildet av produksjon. Grønland. Det store rederier. Royal Greenland og Polar Seafood. De har nesten alle de store båter. Og det er 4 nybygninger på vei til Grønland. Alle 4 har fått systemerne. Vi sender det til Spanien. De blir installeret der, og så når det kommer hjem, så kommer det til Færøyene på vei til Grønland. Så tar vi lille tjekk ombord, og Marskos er den første som har kommet hjem, og der endret vi etterrør og noen ledninger, og så kørte det. Noen av de her skipene køper det bare for å få sludge-redusering. Og kjøtt nok så har alle våre kunder køpt det uten at noen har sagt at det er et utstyr du skal være ombord. Det er deres samvittighet, og de vet at det er noe de har bruk for, og de hører fra andre hvordan det fungerer, og vi har prøvd å forklare oss litt og sånn. Så det er den vei vi kommer. Som noe helt nytt, så har vi prøvd tenke på mindre båt. Oljeutslipp fra skipet og alt det er 400 bruttotons og oppover. Nå har vi prøvd å simplifisere det litt, og litt mindre pumpe. Pumpen står her, og lille styrskap, men det er ikke så mange muligheter. Det er trykkstart og hastighet, og så kommer oljen ned i her igjen. Vannet, det rensede vannet i tår, det går bare ned her, og så skulle det hele veien. Det er i forkant av maskinrom, og skimmer står i bakkant. Så det
det är spännande. Det har vi fått lov till att pröva ombord på Backafrost, en båt från Backafrost i Katamaran. Vi hoppas det blir standard. Och där kan du se vannet vid sidan av det här är skroaxel och det här är länsmannen. Du kan se ligen. Sådan ser det ut hela tiden. När du startar lysmaskinen så startar det här och det är inget att passa någonting. Så vi hoppas att IMO och myndigheter och allt tar gott emot det här. Och vi har planer om att gå in och upprätta en ny kategori IMO. Det heter sludge reduction för att minimera allt det här vannflytteri runt och kraftverk eller renseverk. Avsluta med en video, men jag vill trycka på play. Den är helt kort. Ja. Det är ombord på Båtsfjord, en båt i Norge, havfisk. Det har installerat i skip nummer 6. Där slår. Tar en spann med sludge direkt från sludge-tanken, häller det ner i maskinrummet. Där ligger lite flyter där. Den kan komma helt upp i toppen ner på röret. Det vandrar långt upp ner. Och mer det rullar, dåligt väder, bättre vaskar det. Returvattnet kommer i maskinen igen långt väck från och skulder under motor och gir och allt var en kosticka kommer till. Så då fjärnar brandfarer och lukt och olje. Det körer runt och ingen anar att det är monterat. Det går inte lång tid för det som ligger tättast på. Ja, det var det i korta träck. Vi är 5 personer som kan svara några spörsmål bäg efter. Sure. Tack ska du ha, Johan Fackraklätt. Det var intressant att höra att vi här på öarna också kan göra någonting som kan brukas internationellt. Den nästa talare är Olavur Gunnarsson från vår maskinmästerförening. Och jag vet inte om han har tagit i natt, men han får så scenen i några minuter så han kan meddela ett eller annat spännande. Hej. Ja. Ja. Jag går bara väck. Super. Ja, jag heter Olavur Gunnarsson och jag är faktiskt formann för Maskinmästarens förening på Färöarna. När han säger jag måste inte så så det är därför för det vi har varit i överenskomstförhandlingar och suttit med Förliksinstitutionen sitter torsdag morgon till i natt var vi äntligen fick en ny överenskomst. Så, ja, det var långt hörn, men nu prövar jag i alla fall. Jag kunde gott tänka mig att ha förberett mig lite bättre. Det vill jag ha gjort under normala omständigheter, men det ska inte förhindra mig att säga något. Jag vill lysa miljö generellt sett ut från min synsvinkel. Något om havet och så också något som vedrör luftförorening och vad det nu är. Färöarna är en fiskerination som lever av det som kommer upp på havet. Ett av våra brands som vi brukar i marknadsföring är att vi har världens renaste hav. Är detta sådan eller är det kun en påstand? Om det är sådan,
skulle se så at vi mer bevisste om Skåne havmiljøet enn andre. Mitt korte svar nei. Vi ikke bedre at det angår enn andre, snarere tvert imot. Så om det renner her, så det i hvert fall ikke oss å takke for. Snarere årsaken å finne i at vi ligger isoleret her i Nordatlanten, og derfor har vi mye begrenset skipstrafikk. Umiddelbart synes jeg at det storkapitalen og industrien som setter dagsordenen hva miljølov og regler angår, og vi meget dyktige til å argumentere for at vi så få, og derfor ikke behøver å følge et internasjonalt samfunn. Dette kan ikke være riktig. Dette kan ikke være riktig, og om alle har den samme innstilling, så vil det belastning på havmiljøet stige markant. Så selvfølgelig skal vi følge internasjonale lover, men med vår nåværende innstilling hvor vi ikke ser oss nødvendig til å bidra med vår andel, blir det meget svært å flytte oss i riktig retning. Ja, vi måske på vei i riktig retning. Jeg vet at det de senere år kommet. Vi begynt mer og mer å sette nye lover, restriktive lover for hva det angår. Innen jeg gikk i land og arbeidet har jeg seilet som maskinmester i mange år, og så har jeg vært midt i all polemikken med alle de utfordringer som kravet til beskyttelse av miljøet medførste. Det har tilfellet sånn at kravet kom i forkøpet av det som reelt kunne la seg gjøre, og dette har lagt opp til at kreativiteten er kommet til spinn for å overholde å kunne la seg gjøre og operere ut på havene. Dette har avgjort medvirket til at det har vært meget tungt at forandre innstilling til beskyttelse av miljøet, således for å overholde de krav. Da jeg tog ut og seile ved århundreskiftet nå, hva kaller man det, i 2000 startet jeg omkring, var innstilling miljøet generelt helt en annen. Den generelle holdning var at våres andel av forening var så begrenset sett i forhold til havets størrelse og betydelse, og derfor ikke hadde noen betydning. Da var det sånn at skipet var utrustet materiell til å sørge for at det overhodet kunne la seg sørge for at overholdte gjeldende miljøkrav. Men all ofte stod denne utrustningen ikke for oss hva vedlikeholdelse angikk, og derfor var tilstanden derefter. For å gjøre livet nemmere ble den største mengden av lensevannet bypasset, og for vi kunne holde stand, og derfor ble det riktig store mengder som skulle av skipet på en eller annen måte, og så ble det pumpet i havet. Jeg må lige si at den eldre generasjonen, måske for meg, de hadde riktig nevnt ved å gjøre dette. Det hadde vi så aldri yngre ikke nevnt med, men det var ikke andre løsninger så. Derfor ble det gjort. I 2003, når den nye Norrøna ble taget bruk, var jeg del av maskinbesetningen. Norrøna var efter datids forhold utrustet med all den teknologi som tilhørte et moderne maskinrom, og derimellom var en lensevannsseparator. Til en viss grad virket den efter hensikten, da var det problemet med kontinuerlig at behandle vannet ned til marskverdien. Systemet var således utbygget at hvis lensevann ikke kunne oppnå marskverdien, ble det ved med å sirkulere. Dette medførte til tid at det kunne være meget svært å komme av med landsvann i tilstrekkelige vengter, og derfor var vi nødsatt til å pumpe oljeholdig vann i land. Prisen på dette var meget høy. Den var cirka 4 ganger så høy som hvis det kun var olje. Og det ble en riktig stor økonomisk byrde for rederiet. Men det var her disse fortrinlige færøske oppfinnelser kommer inn i bildet. Ved å innbygge, det skal si at det som vi innbygget i vårt system var ikke, det var et færøsk
firma som kom Green IQ i forkøpet. Jeg tror ikke det eksisterer mer. Det kom fra Soderø. Det var noe... men ved at bygge det her inn i vårt system var det ikke noe problem at overholde marskverdien. Når vi førhen hadde fått serverer ombord, og så spurte de alltid inn til om virker lensvannsapparater etter hensikten. Og vi sa sånn, ja. Men efterfølgende sa vi alltid, ja, det gjør den. Og de hadde meget vanskelig ved å tro på at det virkelig kunne lese gjøre, for det her var et globalt problem, og det var meget hitt at disse lensvannsapparater ikke klaret seg litt på marskverdien. De renset meget ut, men de kom ikke ned til den 15 ppm som kravene sier. Og derfor vil jeg riktig stor rås til Green IQ, som på en relativt simpel måte har løst dette problem, og således det titt. De største oppfinnelser simple. Dette beviser hvor fantastiske oppfinnelser i realiteten og affæren således har satt seg på verdenskortet hva tekniske løsninger på miljøproblematikken angår. Jeg tror egentlig at vi ikke har forstått hvor stor betydning det her i virkeligheten kan få, eller burde få, og det burde være en naturlig del av ettverksmaskinen, vil jeg si. Men ett innovation, ett annat är nå de större aktörer med lösningarna. Efter min mening skulle alla instanser som på någon måte kan medverka till att kasta lys på uppfinnelser som denne hjälper i den utsträckning som de på någon måte kan. Också i offentlig regi som skulle ha disse relativt lille og ikke ressurssterke foretakene som Green IQ med på det skjermetoret som de regelmessigt har i internasjonal regi. Luftforurening også noe som det er fokus på, og her må jeg si at luftforurening hurtigt her, når vi ligger så tett til havet, kan bli til havforurening. Her det allerede lang tid siden at miljøkraven ble skjerpet i såkalt SECA-området, som rekker helt vest mot vårt havområde, og kraven er at det ikke må utledes svålmengde røy med høyere svålinnhold enn 0,1. Vi har fravalgt disse krav i vårt område, og derfor har vi sett at internasjonale rederiet har valgt å legge etter skipet her i kortere eller lengre perioder, hvor det ikke drift. Altså, kan vi virkelig være dette bekjente? At utbytte visse områder som parkeringsplasser for forurening. Man kan også se på utløsningsskipet som ligger hos havner og losser og laster. Utslippsgassen ikke til å ta feil av. Og det ser altså ikke særlig pent ut. Jeg synes det skal være en grense for hvor pengegrisk man skal tillate seg å være, og hva man således utsetter lokalbefolkningen for. Her synes jeg at myndighetene skulle trede til og sette grenser og krav som løfter oss opp på et internasjonalt nivå hva dette angår. Vi har satt oss for at all elenergi skal komme fra grønne kilder i 2030. Ambitiøst må man konstatere, men helst en målsetting som meget kærkommen. Hovedsakelig skal dette oppnås ved videre energi kombineret med pump storage systemer, hvor overskuddsenergi bruker til å pumpe vann tilbake i reservoarene. Og derudover skal det suppleres med andre kilder som biogass og solenergi. Vi ikke kommet særlig langt hva dette angår, og skal målet oppnås, så skal det ske hurtigt. Og selv om vi oppnår målet å bli totalt grønne, så vil det alltid være nødvendig med backup-systemet som skulle trete til hvis det blir nødvendig. Og her vi da helt upfront, og således vil et splinternytt termisk verk stå klart i den nærmeste fremtid. Et grønn energi til innforsynet, et annet forurening fra andre kilder som transportmidler. Hva dette angår,
så har landets regering satt sig för att lösa problemet med att få fler eldrivna bilar till att avlösa bensin- och dieselbilar. Det är nuvarande bensin- och dieselbilar. Vid första ögonkast syns detta vara förnuftig lösning, men är det så enkelt och hvordan blir detta uppmålt? Jag är fullt i debatten och syns det liksom manglar något för att lave ett objektivt regnestycke vad förorening angår. Selvfølgelig er det alfa og omega at alle oppladning kommer fra grønne kilder, men så er det også produsering og konfiskering av selve batteriet. Jeg har spurt meg for, og fått å vite at levetiden på sånne batterier er omkring 7 år i gjennomsnitt. Og da vi dette verken blir produseret eller konfiskeret her på øerne, kommer vi til å eksportere denne forurening, men alligevel er det talen om forurening på i våres konto. Ja, men alligevel vil jeg si, uden tvil er dette et skritt i den riktige retning. Forandringen som er i gang har og kommer fremdeles av medføre nye arbeidsbetingelser, og derfor må utdannelse også følge med. Her er vi maskinmestere, intet unntak, snarere tvert imot. Vi ser allerede hvordan vi har vært nødsatt til å sette oss inn i nye teknologier som relaterer til miljøet. Dette er ikke noe problem for oss, for utdannelse er meget fleksibel og har den faktor innbygget at du lærer hvordan du nemt kan sette deg inn i nye utfordringer. Når det er sagt, så tror jeg alligevel at det teoretiske materiell som blir brukt må på en eller annen måte konverteres til nutidig retning, så den avspeiler den realitet og de utfordringer som dagens maskinmestere har. Jeg vil slutte med å takke for at jeg ble blitt med, og enda en gang råse Grein Eiko for det fantastiske arbeidet for å skåne havmiljøet igjen i herdet arbeid og fantastiske oppfinnelser. Takk. Takk til Olav Gunnarsson, formann for vår maskinmesterforening, og hans, hva skal man si, mer politikkorientert innlegg, miljøpolitikken i hvert fall. Og neste taler er min kollega Jakob Sørensen, som vil presentere noen av ideene bak det islandske formannskapsprosjekt i det nordiske samarbeidet i 2019. Vær så god, Jakob. Ja, takk. Nå skulle jeg sikkert tale islandsk siden jeg representerer Island her. Jeg vil spørre islandsk, men det skal jeg nok holde meg fra. Det dreier seg om en del av det nordiske formannskapsprosjekt som Island har ledelsen av det nordiske samarbeidet her i 2019, og de har satt en rekke, som man kaller formannskapsprosjekter i verk. Et av dem dreier seg om ungdom, et av dem dreier seg om bæredyktig turisme, og så har de det som de kaller Nordmar, som er deres havorienterede prosjekt, og det er så delt opp i 3 prosjekter. De har kalt deres formannskap i år for Gode genveie, a common path ble det til på engelsk, og de har de taget fra, når Island gjør noe, så går de tilbake i historien, de kjenner sin historie. De går til Havamal, den høyeste tale som vi kaller det på skandinavisk, og der har de funnet at de gode genveie går til den gode venn, hvis hos da finnes fjernere. Og dette er nok I ser deles er det gjeldende for de her Nordmar prosjekter. De er 3. Det ene heter Nordmar Plastic, et heter Nordmar Havne, Nordmar Ports på engelsk, og et heter Nordmar Biorefine. Det er det første her. Og de vil, jeg kommer meget kort inn på de 2 første, og litt lenger inn på det siste som vi har ansvaret for på Norra. Men meget kort går det ut på at finne ut av de her, kan man si, blå bioøkonomi,
de verdikheter der og sørge for at de kan brukes i en bioraffinerings og med utgangspunkt i, kan man si, det blå, altså bioøkonomi stor i Norden, den enda større her i Nordatlanten, og det især den blå bioøkonomi, og det store del av det som ikke blir brukt godt nok, eller hensynsmessigt nok, eller enda skapt de her verdier ut av som de ønsker. Og det med blå bioraffinering en problematikk som ikke helt løst, og i den nordiske ånd så vil man gjøre det open access, det vil si alle skal få adgang til det, og så mener man at det kommer våres felles til gåte. Og det som vi snakket om med de her stier eller genveier, Nordmar, hovedoverskriften for alt det her Nordmar nettverk, altså man vil få de her gode folk sammen til at kan man si, tenke gode tanker sammen, og med det håper man å kunne sette noen ting. Man har selvfølgelig noen relativt konkrete tanker om hva man vil, men det liksom at man setter dem sammen, og så håper man å komme lengre at veien, og det bygger i stor stil videre på den blå bioøkonomiske panel som man hadde i Vestnorden, og som man også har haft i Norden. Det også det her Nordmar Biorefine Project. Det neste heter Nordmar Plastic. Jeg skulle forresten lige si om det her, at de har forskjellige initiativer i gang, og et av det som de bygger på, kan man si, den spisskompetanse som man mener Norden har, som vi også har hørt at vi fra IMO at de har, og så som de meget spente på, de involverer nordiske studerende, de skal ha en konkurranse om blå ideer, og det blir for nordiske studerende hvor man håper på å få nye løsninger. Så det her med plastikk. Vi har jo hørt veldig meget om plastikk i den siste tid. Det litt ironisk at vi står med det her problemet nå når man tenker på at plastikk kom frem, man kan så si om det 50 eller 70 år siden, så var noe av det som var, kan man si, salgstalen som når selgeren stod ned i marskendributikken og fortalte den gang i mange tilfeller primært damer, at det her materialet var et fantastisk material. Det var simpelthen stort sett verdens svar på alle problemer, fordi at det her produkt ville aldri bli slitt opp. Og det må vi så si, det var en salgstale av sjelden karakter, fordi den passer. Vi kan se at vi stadigvæk har det her problem, og det her, kan man si, det lyder meg banalt, men et av de store spørsmål som denne arbeidsgruppen skal svare på hva plastikk? Hvis vi skal løse det her problem, så må vi vite hva det og vi har plastikk som altså man kan si, det til å se og føle på, men det blir meget litt. Altså vi har det, de kaller det på makro- og mikro- og nanonivå, og man har ikke felles standarder for hva de her forskjellige ting, og for å komme, kan man si, med politikker og legge til rette hvordan vi skal gå så enn løse det her problem, så må man simpelthen få standarder for helt enkelt svare spørsmål. Hva plastikk? Og så slett ikke kommet inn til å diskutere polymerer og andre mer tekniske ting i det her. Og det som de sikter foruten å få denne standard som de nordiske land skal felles om, og som man så håper kunne komme ut i verden med, så skal de lave undervisningsmateriale så våre børn kan få forståelse for hva plastikk Jeg tror nok snarere det oss andre som skal få forståelse for det Jeg tror at børnene har forstått at vi har problemer. Det kan vi se hver fredag nede foran Lautinget. Jeg tror ikke det så mange av våre aldre som der nede. Og så skal de også gjøre undervisningsmateriale, og så vil de gjøre det som de kaller et plastaton. Vi har hørt om hackathon, hvor de samarbeider med computere for å løse problemer. Her skal de samle en masse plastikk, og så setter klokehoder, primært unge klokehoder sammen, for å komme med kreative løsninger på især genbruk av plastikk. Det siste projekt i denne Nordmar, det heter Nordmar Havne, og det bygger kanskje enda mer enn de to andre på denne genveien,
Det tenkt som et nettverksprojekt primært med utgangspunkt i de mange havner som finnes i Nordatlanten, og det er forstået helt over til USA og Kanada, havner som vi færinger kjenner, St. John's og Bay Robbers og alle de andre, men Portland i Maine er også med. Og så drager vi her mot øst og tar Østersjøen med til å få et nettverk. Og det som man så har tenkt er at de her havnene skal være liksom, de bruker året innovationshopper. En del av det går på at de skal være nyskapelse i jobb. Det er ikke fordi jeg har haft et jobb. Det var min sønn der eier den sykkel der og hadde en butikk. Men så er det med børn, og noen ganger skal de gå i skole og andre sånne ting. Så var han nødt til å få en avløser når han skulle selge til de her cruise. Og en del av prosjektet går på havnebyer i forbindelse med cruiseindustrien og innovasjon. For eksempel i forbindelse med jobbskapelse i forbindelse med cruise. Hva er det for? Er det den slags jobs vi skal ha? Er det andre muligheter at, kan man si, i serviceindustrien bredt forstået? Og så også skal vi ha felles politikk, enda felles front, noe av det som Olav har nevnt. Vi har snakket om landstrøm, alternative energiløsninger til alle de her ting. Skal vi ha flere cruiseskip her? Det er masser av turister, de har masser av penger, hvis vi bare kan vite noe av å selge dem noe. Eller skal de ha færre? Hva skal vi gjøre med det? Og så er det problem som masser av de her små kustsamfunn har, lokal inntjening. Separate people from their money, sa en professor, det var her for noen år siden fra Amerika, at turisme var en særdeles enkel industri, separate people from their money. De går rundt med pengene i hånden, vi skal bare ta pengene opp. Det er vi måske ikke så godt til, heller ikke i cruise. Men det her prosjekt, som blir delvis ledet av Feramalerstofa i Island, vil, kan man si, prøve å skape innovasjon rundt om de her forskjellige krav rettet mot cruise. Og så er det også en litt annen detalj med cruise som vi dessverre så over i Norge for noen dager siden. Det er også en utfordring. Hvordan gjør vi det? Hva vil det skje hvis samme skip var mellom Færøyene og Island? Den dag som begge helikoptere hos Atlantic Airways er grounded på grunn av tekniske problemer, den helikopter som bruker være i Øst-Island er tilfeldigvis i Vest-Island, og den helikopter som bruker være i Shetland er tilfeldigvis nede i Orkney og laver operasjon. Så har jeg hørt fra folk der vet bedre meg, så har vi en luftevakueringskapasitet på 4 folk i timen de første 24 timer. Det er sånn utfordring som noen måske kan fortelle. Måske skal vi ikke fortelle cruisefolkene den. Derfor ikke passasjerene. Så er det her med havne, at for noen år siden så var svaret på alt at vi skulle ha klunger, klosters, alle de her kloke folk skulle komme sammen, og vi skulle ha masser av forskjellige industrier, og sammen vil vi få en klunge eller en kloster. Det er nok mest kjent i hele verden er Silicon Valley, når det er alt som har med computer å gjøre. Her tar man samme blikk, i dag kaller de det i stedet for at de kaller det klunge, så kaller man det et økosystem, en havns økosystem, og det kan være alle fra Green IQ til de som er ute i showen i huset, de som driver med kurser, de som driver med førstehjelp, undervisning, selger slikkepinne, eller hva det er alle sammen en del av det her økosystem som, kan man si, havnen er. Og så, igen, energi er en veldig vesentlig del av det her. Det skip der er forresten det nye hybridskip til Hurtigruten som kommer. Vi har en drøm om å kunne arrangere en del av den siste konferanse, den siste formidling av de her prosjekter ombord på det skip. De har ikke sagt nei ennå, men de har dessverre heller ikke sagt ja, til at vi kan få dem til å seile fra Norge over til Island og tilbake igjen. At det så også er en illusion at de kommer bare en delvis til å seile på hybrid. Det er en annen del, det lader vi ikke til de andre å finne ut av, men det er så et hybridskip, og litt av tiden kan vi i hvert fall seile på andre drivstoffer. Og så er det den her kjempestore utfordring som heter landstrøm. Island sier til ikke bare. Det er ikke bare at løse det. Det vet alle som har prøvet
att arbeta med skipet. Jag har inte så det här något jag har fått förklarat. Jag har fått förklara man ska tänka på landström på cirka på samma måte som att när du går ut och spolar din bil så har du en vandslange som är cirka på tyckelse med min tommel och där lägger du ström till spolar du bilen så ska du ta norrarna eller ett ända större skip och så ska du spola det med en slange som alltså bara större, men på samma tid ska du spola norrarna som du spolar din bil. Det är den störrelsorden vi ska bygga ut till, och det tror jag nog inte våra ledningar är byggt ut till ännu. Så det kommer till att allt det här med teknologi, infrastruktur och sådana ting kan man säga fälles politiker kommer dit till att arbeta med, och det är i Island är det Orkustofnen, alltså deras energi departement som kommer till att arbeta med det, och de tar de fälles, vad ska man kalla det, politiker mot de här skipen som kommer, och landström och alternativ energi är en del av det. Och den sista del är så det som heter innanför kan man säga blå bioekonomi, och apropå ökosystemer och klungar så är det Sjávarklassen i Island som har det, och Sjávarklassen är faktiskt en klunga i Reykjavik med ofattligt många olika virksomheter, många nystartade virksomheter, heldigvis också någon successfulla. Så är det här år som har gått igen och igen och igen som jag har talat om, blå bioekonomi. Vad är blå bioekonomi? Detta är blå bioekonomi, fiskeskinn som du kan ta på. Jag borde ha min slöjfe, jag har en slöjfe av fiskeskinn. Det är blå bioekonomi också. Det är väldigt delt till att förstå vad det är för något. Det är inte så att de vill kunna arbeta med måte och andra ting, men det är kan man säga exemplifierat blå bioekonomi, för där har vi fisk, där har vi dyr som vi kan fånga, säl, det är en säl på det röda, och det blå är ett material som delvis är baserat ut på tang, seaweed, och ikke minst tangen kan være en del av løsningen, nok ikke i morgen, heller ikke neste uke, men litt lengre vekk enn det, på noen av de her energiproblemer, og igen med det plastik som vi hadde før, fordi at de kloge folk sier at alt det som vi har gjort av fossile brennstoffer herunder plastik, det kan bli erstattes av tang og tre. Så det er interessant. Det som vi, når vi noen år går ned til å skal køpe en ny skål, i stedet for å si at det her vil holde evigt, så vil Saltman love det. Den er vekk om et år. Den er helt vekk om et år. Så må du køpe en ny. Apropos, så jeg vet ikke om vi skal tenke på det, i stedet for reserve til den her maskinen er vekk, så du kan få lov en ny. Det er, kan man si, det er det omvendte av Volvo Amazon i sin tid. Den er vekk. Så, det er de tre prosjekter som kommer med, kan man si, forskjellige alternative løsninger på havet. Det bygger på de her, kan man si, genveier fra havamal. Jeg håper å kunne stå her, eller andre fra Island kunne stå her om 3 år og fortelle hva vi egentlig har gjort i stedet for, så jeg kan være litt mer som Johan og fortelle hva de har gjort, ikke hva vi håper å kunne gjøre. Men det er så noen av de her ting Island kommer til å arbeide med, og det sker i 19, 20 og 21. De formannskapsprosjekter er nettopp, kan man si, 3-årige. Island har formannskapet i 19, men det kommer til å være neste år. Og jeg tror det kommer liksom en ekstra effekt på de her ting, for de færøerne, som lagmannen har sagt, kommer til å ta sin store andel av neste års prosjekt. Og Siri har ansvaret for Orkustofnen, våres Orkustofn, Orska, Ungvarstofne, og de vil sette energi på fokus, og jeg er så naiv at jeg tror at de vil sette marin energi også på dagsordenen for å finne ut av å løse. Om vi kan løse, eller i hvert fall ta noen skritt den riktige retning. Så jeg tror at det her med energi og det her blå bioøkonomi, det er ikke det siste jeg har hørt om det i mange år fremover. Takk. Ja, takk for det, Jakob. Og så er agendan for så vidt overstått. Den siste som ligger for året, det er selvfølgelig verten for hele seminaret, og det er Nordens husdirektør Gunn Hernes. Og så kan hun avslutte. Og jeg takker for meg. Tusen takk, Ottman. Ja, der får jeg gleden av å runde av og takke. Takk for at dere kom, og vi har også hatt streaming, så det har sittet folk rundt i hele Norden.
kanskje i verden, og sett på dette foredraget, og det vil også være tilgjengelig etterpå. Og det synes jeg er ekstremt viktig. Det vil si at det er derfor vi har snakket skandinavisk, fordi vi skal faktisk snakke med de andre også. Når det er sagt, så vet jeg at det var noen veldig interessante slides som også inneholdt en del informasjon og websider. Så jeg har fått tilgang til de, så hvis dere vil sende meg en mail, så kan jeg sende slidesen til dere. Og min mailadresse er mitt navn, Gunn, G-U-N-N, @nlh.fo. Det finner dere også på Nordens Hus sin hjemmeside. Så dere er hjertelig velkommen til å gjøre det. Som Åsmund innledet med, så er dette et samarbeid med Norden i fokus og Nordisk råds miljøpris. Og Nordisk råds miljøpris er litt annerledes enn litteraturprisen og filmprisen og de andre prisene. For det er faktisk sånn at folket er med å nominere. Så Green IQ var nominert her fra Færøyene. Det var noen som ville at dere skulle synes, og dere ble sett. Og som vi også har vært inne på, så var FNs bærekraftsmål nummer 14 som var fokus i 2018. Og da kan jeg avsløre at i 2019 så er det FNs bærekraftsmål nummer 12. Og det er jo bærekraftig forbruk og konsumsjon. Så da er vi jo da, og produksjon, selvfølgelig ute etter gode forslag. Så hvis vi har gode forslag, enten her fra Færøyene eller andre fra Norden, det er lov å nominere naboen, hvis man vil. Selv om det er litt, kanskje ikke så kjent i Melodifestivalen, så gjør vi ikke det, men her er det lov. Så kan dere finne noen forslag på tiltak, enten personer, det kan også være enkeltpersoner, eller organisasjoner eller bedrifter, som bedrer det nordiske initiativet, som reduserer vårt materielle fotavtrykk, og gjør mer og bedre med mindre. Det ligger mer informasjon om dette på norden.org. Også kan dere bare maile meg, så kan jeg sende link. Og fristen er 15. mai. Så jeg håper vi finner noen gode kandidater, både fra Færøyene og fra de andre stedene i Norden. Prisen er 350 000 kroner, og mye oppmerksomhet. Og jeg vil si at også de som er nominert, som ikke vinner til slutt, får mye oppmerksomhet, og prisen deles ut på Nordisk råds sesjon i Stockholm i 2019. Så tusen takk for at dere kom, og ekstra takk til Fredrik som har reist langt, selv om CO2-trykket ble litt. Så er det viktig for oss å få besøk utenfra, og få høre andre stemmer, og få sett det store bildet i verden. Så tusen ekstra takk til deg, og takk til alle som har vært på scenen, og til dere i publikum. Hjalmar?